Tjenare, Stampe här. Jag är ute i smällkalla vintern. Jag fryser. Det är is. Det är snö. Och inte riktigt min favoritårstid, ska jag säga. Jag är ute och testar lite beten som kommer att visas på Sportfiskemässan. Eller ja, vissa av dem. Några kommer jag säkert inte hinna färdigt. Jag kommer faktiskt inte att stressa det här, för att jag vill gärna att det ska vara så bra som möjligt, såklart. Jag tänkte ha en liten tävling. Och den här tävlingen riktar sig till de som är upp till 20 år. Alltså ungdomar. Det var så att jag hittade den här i mina gömmor. Det är en mammon i regnbågsfärg, kan man väl kalla det kanske. Och hur man gör för att tävla kommer att stå på min Facebook-sida. Stampelors Facebook-sida nu. Inte Christian Stampelors. Lite förvirrande där, men. Så det är bara att delta. Så hoppas jag att vi även ses på Sportfiskemässan i Kista i år. Alternativt båtmässan den 2 februari. Ganska snart. Det ska jag också. Eller så ses vi på sjön. Lycka till!